Lektion 1. Förmåner för flygplatsloungen. Hej Anna, jag har varit nyfiken på flygplatslounge. Vilka bekvämligheter erbjuds vanligtvis där? Hej John. Flygplatslounger ger vanligtvis bekväma sittplatser och en lugn atmosfär. Det låter trevligt. Jag skulle verkligen behöva en lugn plats innan en flygning. Exakt. De har också ofta gratis snacks och drycker. Gratis snacks. Det är en enorm förmån. Vilken typ av mat erbjuder de vanligtvis? Det varierar, men du kan ofta hitta lättare måltider, bakverk och färsk frukt. Mum, jag älskar att ha lite mat innan jag går ombord. Jag också. Många lounger erbjuder också gratis wifi, vilket är riktigt bekvämt. Det är bra för att komma ikapp på jobbet eller surfa på internet. Definitivt. Vissa lounger har till och med laddstationer för enheter. Det är superhjälpsamt. Jag hatar när mitt mobilbatteri är lågt när jag reser. Och glöm inte duschar. Vissa lounger har faciliteter för att fräscha upp. Duschar. Det är fantastiskt. Det är skönt att känna sig uppfriskad inför en lång flygning. Visst. Vissa lounger erbjuder även tidningar och tidskrifter för underhållning. Låter som ett bra sätt att koppla av innan du reser. Finns det några andra fördelar? Ja, vissa lounger erbjuder tillgång till privata sovrum eller tupplurar. Det skulle vara perfekt för långa uppehåll. Måste prova en lounge nästa gång. Absolut. Det gör reseupplevelsen så mycket roligare. Jag är glad att utforska fördelarna med flygplatslounger på min nästa resa. Lektion 2. Hunddynamik. Hej Anna, jag har märkt att Luna tycker om att leka med andra hundar. Kommer Max bra överens med dem? Hej John, ja. Max älskar att umgås med andra hundar. Han är väldigt vänlig. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid kul att se dem spela tillsammans. Absolut. Det är som att titta på en liten doggyfest. Tror du att de skulle komma överens? Jag tror det. Luna är lekfull och Max har en mild natur. De kan bli bästa vänner. Jag skulle gärna skapa en playdatte. Det skulle vara kul att se dem interagera. Det låter perfekt. Vi skulle kunna träffas i parken där de har gott om plats. Bra idé. Det finns också några agility-kurser där de kan prova. Agility-kurser. Det låter spännande. Har du någonsin tagit Max igenom en? Ja, han älskar det. Det är ett bra sätt att hålla honom aktiv och engagerad. Jag borde ta Luna dit för att hjälpa henne att bränna bort lite energi. Definitivt. Plus, det är ett roligt sätt att knyta an till dem. Vilka andra aktiviteter tycker du om att göra med Max? Vi går ofta på långa promenader och utforskar nya stigar. Han älskar att sniffa runt. Det låter underbart. Jag borde börja ta med Luna på fler äventyr också.
Det är ett bra sätt för en båda att hålla sig friska och lyckliga. Låt oss planera det lekdatumet snart. Jag kan inte vänta med att se dem i aktion. Lektion 3. Shoppingspänning. Hej Anna, jag har precis fått det här presentkortet och jag är så glad att shoppa. Hej John, det är fantastiskt. Inga problem om du vill ha sällskap. Låt oss gå tillsammans. Lycklig shopping låter perfekt. Jag har tittat på några nya skor. Bra val. Skor kan verkligen få en outfit att poppa. Vilken stil letar du efter? Jag funderar på några spottiga sneakers. De kommer att vara bra för avslappnade utflykter. Bra idé. Sneakers är mångsidiga. Har du ett favoritmärke? Jag brukar välja Nike eller Adidas. Deras design är alltid trendig. Det är populära märken. Jag älskar hur bekväma skorna är. Exakt. Plus, det här presentkortet var värt det. Äntligen kan jag få ett par som jag verkligen gillar. Det är den bästa känslan. Planerar du att få något annat medan vi är där? Kanske en ny hood. Det blir svalare och jag behöver något mysigt. En hoodie låter perfekt. Du vill hålla dig varm samtidigt som du ser snygg ut. Det är sant. Vad sägs om dig? Letar du efter något speciellt? Jag skulle gärna hitta en fin handväska. Jag har letat efter en ett tag. Det låter spännande. Det är alltid kul att hitta det perfekta tillbehöret. Absolut. Låt oss kolla in några butiker och se vad som fångar vårt öga. Ja, jag kan inte vänta med att se vilka skatter vi kommer att upptäcka. Lektion 4. Reseberättelser. Hej Anna, jag har funderat på min senaste resa. Vill du att jag ska dela med mig av min erfarenhet? Hej John, det skulle jag älska. Att resa ger alltid så intressanta historier. Det gör det verkligen. Jag åkte till Italien och maten var helt fantastisk. Italien är känt för sitt kök. Vad var din favoriträtt? Jag kan inte bestämma mig. Pastan var färs, men gelato var himmelsk. Gelato är bäst. Har du provat några unika smaker? Ja, jag hade pistas och lavendel. De var så uppfriskande. Wow, de låter läckra. Jag har bara provat de klassiska smakerna. Du bör definitivt experimentera nästa gång. Allt är en del av upplevelsen. Jag håller med. Vad gjorde du mer i Italien? Jag besökte historiska platser som Colosseum och Vatikanen. Det låter otroligt. Arkitekturen måste ha varit hisnande. Det var. Jag älskade att lära mig om historien bakom varje plats. Jag kan föreställa mig. Jag hoppas att du kommer på besök snart. Jag skulle gärna vilja se dessa sajter själv. Du borde. Det finns så mycket att utforska. Och kulturen är levande. Jag kommer definitivt att lägga till den på min travel bucket list.
Några resetips. Ja, lär dig alltid några fraser på det lokala språket. Det hjälper mycket. Det är ett bra tips. Jag ska börja öva på några italienska fraser nu. Perfekt! Det kommer att göra din upplevelse ännu roligare. Lektion 5. Pastaperfektion. Hej Anna! Jag är glad att göra pasta ikväll. Låt oss välja en pastaform som vi gillar för vår maträtt. Hej John. Perfekt. Det finns så många former att välja mellan. Vad är din favorit? Jag älskar verkligen penne. Såsen kommer in i rören, vilket gör varje bit smakfull. Penne är ett utmärkt val. Jag gillar farfalle. Fjärilsformen är så kul. Farfalle är sött. Den är perfekt för en lätt, somrig maträtt. Vilken sås gillar du med den? Jag brukar para ihop den med pesto eller en lätt gräddsås. Vad sägs om dig? Jag föredrar marinara med penne. Det är klassiskt och alltid läckert. Du kan inte gå fel med marinara. Lägger du till några grönsaker till din pasta? Ja, jag älskar att lägga till spenat och körsbärstomater för lite friskhet. Bra idé. Jag gillar att lägga till zucchini och paprika. De lägger till en fin krunk. Det låter gott. Vi bör kombinera våra idéer och skapa ett unikt recept. Jag älskar det. En blandning av grönsaker och såser skulle göra det utsökt. Ska vi också inkludera lite protein? Kyckling eller räkor skulle vara bra. Absolut. Räkor skulle ge en fin touch, särskilt med vitlök. Ja, vitlöksräkor är alltid en hit. Låt oss se till att ha lite vitlöksbröd på sidan också. Definitivt. Det är det perfekta komplementet till alla pastarätter. Jag kan inte vänta med att laga mat tillsammans. Inte jag heller. Det här kommer att bli en utsökt middag. Lektion 6. Utforska på 2 hjul. Hej Anna! Jag fick precis reda på att det finns en uthyrningsbutik nära ingången som erbjuder cyklar att hyra. Hej John. Det är fantastiskt. Cykling är ett utmärkt sätt att utforska området. Absolut. Jag älskar känslan av vinden när jag rider. Har du någonsin hyrt en cykel förut? Ja, jag har. Det var så kul att rida längs stranden. Vad sägs om dig? Jag hyrde en i början förra sommaren. Utsikten var hisnande. Det låter fantastiskt. Har du tagit några natursköna rutter? Ja, det var en stig som gick längs en flod och det var vackert. Jag skulle älska att rida vid en flod. Vet du hur mycket hyran kostar? Jag tror att det är runt $15 för en hel dag. En hel del för allt det roliga. Definitivt. Dessutom är det ett hälsosamt sätt att njuta av naturen. Exakt. Ska vi planera en cykeltur i helgen? Jag skulle älska det. Vi kan utforska några lokala parker och kanske ha en picknick. Det är en bra idé.
Vi kan packa lite snacks att njuta av under vår resa. Ja, vilka snacks vill du ta med? Jag tänker på frukt och smörgåsar. Perfekt! Jag ska ta några granolabarer och vattenflaskor. Att hålla sig hydratiserad är nyckeln. Absolut. Låt oss också se till att bära hjälmar för säkerhet. Bra poäng. Säkerhet först. Alltid. Jag kan inte vänta på vårt cykeläventyr. Lektion 7. Resetips. Hej Anna, jag gör mig redo för min resa snart. Jag kan inte vänta. Hej John, det är spännande. Vart är du på väg? Jag ska till Spanien i en vecka. Jag har alltid velat utforska det. Det låter fantastiskt. Spanien har en så livlig kultur och utsökt mat. Jag vet. Jag planerar att prova tapas och paella. Har du varit där? Jag besökte Barcelona förra året. Arkitekturen är fantastisk. Jag har hört det. Jag vill se Sagrada Familia. Gick du? Absolut. Det är hisnande personligen. Du kommer att älska det. Jag kan inte vänta. Har ni några tips inför min resa? Visst. Se till att lära dig några grundläggande spanska fraser. Det hjälper mycket. Bra idé. Jag ska öva på att säga hej och tack. De är perfekta. Försök också att smälta in med lokalbefolkningen. Det gör upplevelsen rikare. Det är en bra poäng. Vad sägs om transport? Att använda kollektivtrafik är ett bra sätt att ta sig runt. Tunnelbanan är mycket effektiv. Tack för tipset. Jag kommer definitivt att använda den. Några rekommendationer för platser att besöka? Missa inte Parkgyll. Den är fylld med färgglada mosaiker och vacker utsikt. Låter som ett måste se. Jag lägger till det i min lista. Och ta hand om dig och ha en fantastisk resa. Säkra resor och njut av varje ögonblick. Tack, Anna. Jag är säker på att det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Lektion 8. Dagsutflyktsäventyr. Hej Anna. Jag tänkte att vi också borde planera några dagsutflykter för vår semester. Hej John, det låter som en bra idé. Vad hade du i åtanke? Vad sägs om att besöka det närliggande Montserrat? Jag har hört att det är vackert. Montserrat är fantastiskt. Utsikten över bergen är hisnande och det finns ett berömt kloster där. Exakt! Jag skulle gärna vandra och se de unika klippformationerna. Har du varit där? Ja, jag åkte förra året. Vandringen var utmanande men värt det för utsikten. Det låter spännande. Vad är det bästa sättet att komma dit? Du kan ta ett tåg från staden och sedan en linbana till toppen. Det är så naturskönt. En linbana låter kul. Hur lång tid tar det att komma dit? Det är ungefär en timme med tåg.
plus en kort resa på linbanan. Inte för länge alls. Perfekt! Vi kunde tillbringa hela dagen med att utforska och ta bilder. Absolut. Glöm inte att packa en picknick. Det finns gott om bra ställen att äta. Bra idé! Jag ska laga några smörgåsar och snacks till oss. Jag tar med lite drinkar och dessert. En picknick gör resan ännu roligare. Ja, jag kan inte vänta på vårt äventyr i Montserrat. Det kommer att bli fantastiskt. Lektion 9. Konsten att skämta. Hej Anna! Jag tänkte på hur skämt kan vara ett roligt sätt att få kontakt med människor. Hej John, absolut. Skämt är bra för att bryta isen. Det lättar stämningen. Rätt! Ett väl tidsinställt skämt kan få alla att skratta. Har du något favoritskämt? Jag gör. Varför vann fågelskrämman ett pris? För att han var enastående inom sitt område. Det är en klassiker. Jag älskar ordspel. De är så smarta. Men ibland kan skämt vara knepiga. Det är sant. Skämt kan också vara skadliga om de riktar sig till någon personligen. Exakt! Det är viktigt att känna sin publik. Vad som kan vara roligt för en person kan förolämpa en annan. Ja, därför föredrar jag lättsamma skämt som alla kan njuta av. Bra samtal. Har du någonsin varit i en besvärlig situation på grund av ett skämt? En gång gjorde jag ett skämt om en väns frisyr, och de tyckte inte att det var roligt alls. Åh nej, det måste ha varit obekvämt. Jag har också haft min del av besvärliga stunder. Allt är en del av lärandet, antar jag. Nu är jag mer försiktig med vad jag säger. Samma här. Det är bättre att hålla saker positiva och inkluderande. Absolut. Skratt ska föra människor samman, inte skjuta dem isär. Väl sagt. Låt oss fortsätta dela bra skämt som får alla att le. Lektion 10. Utvecklingen av teknik. Hej Anna, minns du när ingen ägde en dator? Det verkar som om det är evigheter sedan. Hej John, det gör det verkligen. Tekniken har utvecklats så snabbt. Absolut. Det tar inte lång tid för saker att förändras mycket. Titta på smartphones. Rätt. De är som minidatorer i våra fickor. Det är otroligt. Jag kan inte tänka mig livet utan min telefon nu. Vad tycker du är den mest fantastiska tekniska uppfinningen? Jag skulle säga internet. Det förbinder människor runt om i världen direkt. Bra val. Vem vet vilka fantastiska saker som väntar oss i framtiden? Exakt. Kanske kommer vi att ha virtual reality-upplevelser som känns helt verkliga. Det skulle vara fantastiskt. Tänk dig att resa till olika länder utan att lämna ditt hem. Eller ha AI-assistenter som kan hjälpa oss med allt vi gör. Ja, de kunde hantera våra scheman och till och med hjälpa till med matlagningsrecept.
Möjligheterna är oändliga. Det är spännande att tänka på vad som är nästa. Visst, men jag hoppas att vi inte tappar den personliga kontakten med all denna teknik. Det är en bra poäng. Att balansera teknik med verkliga anslutningar är viktigt. Absolut. I slutändan är det människorna som betyder mest. Lektion 11. Resekomfort. Hej Anna, jag tänkte på vår kommande resa. Det är viktigt att ha alternativ, särskilt på långa flygningar. Hej John, jag håller helt med. Att ha val gör resan mycket roligare. Exakt. Vad brukar du packa för långa flygningar för att hålla dig bekväm? Jag tar alltid med mig en nackkudde och en mysig filt. Det hjälper mig att slappna av och sova bättre. Bra idé. Jag gillar också att ha snacks till hands. Flygplansmat kan träffas eller missas. Ja, hälsosamma mellanmål som nötter och torkad frukt är perfekta för energi. Ska du ta med en vattenflaska också? Definitivt. Att hålla sig hydratiserad är nyckeln. Jag fyller på den efter att ha gått igenom säkerhetskontrollen. Smart drag. Jag laddar också ner filmer och podcasts för underhållning. Det får tiden att flyga. Bra tänkande. Jag brukar ta med mig en bok eller en e-läsare. Vilka genrer tycker du om? Jag älskar thrillers. De håller mig på kanten av mitt säte. Vad sägs om dig? Jag föredrar fantasi. Det är en trevlig flykt från verkligheten, särskilt i luften. Det låter kul. Jag ska försöka läsa lite fantasy under vår resa. Du kommer att älska det. Dessutom är det trevligt att dela rekommendationer under flygningen. Absolut. Vi kan ha vår egen lilla bokklubb på himlen. Perfekt! Med bra sällskap och bra alternativ kan långa flygningar vara roliga. Lektion 12. Historieentusiaster. Hej Anna, jag tycker verkligen om att lära mig om historia. Vad sägs om dig? Hej John, jag också. Jag tycker det är fascinerande att utforska hur tidigare händelser formar vår nutid. Exakt! Jag älskar att läsa om forntida civilisationer. De hade så intressanta kulturer. Jag håller med. Egyptierna och deras pyramider är otroliga. Har du studerat dem? Ja, jag har läst mycket om deras arkitektur och mumifieringsprocessen. Mumifiering är så spännande. Det visar hur viktigt livet efter detta var för dem. Rätt! Och hieroglyferna är som ett pussel som väntar på att lösas. Jag har alltid velat lära mig läsa dem. Det skulle kännas som att låsa upp en hemlig kod. Det skulle vara fantastiskt. Vilka andra historiska ämnen tycker du om? Jag är verkligen intresserad av världskriget. Påverkan på samhället var djupgående. Samma här. Berättelserna om mod och uppoffring är verkligen inspirerande. Dessutom var de tekniska framstegen under den tiden betydande. Absolut. Det är fascinerande hur nödvändighet driver innovation. Jag tycker att vi borde besöka ett museum tillsammans.
Det skulle vara kul att utforska utställningar. Bra idé. Vi kan lära oss så mycket och dela våra tankar om vad vi ser. Lektion 13. Filmmagi. Hej Anna, jag har varit på humör för några bra filmer. Jag gillar romantiska komedier själv. Hej John, jag också. De är så roliga och lättsamma. Några rekommendationer till mig? Absolut. Vän Harry med Sally är en klassiker. Skämten mellan karaktärerna är rolig. Jag älskar den. Dialogerna är så kvicka. Har ni sett Crazy, Stupid, Love? Ja, det är fantastiskt. Hur berättelserna sammanflätas är riktigt smart. Plus, Ryan Goslings karaktär är bara så charmig. Vad sägs om Notting Hill? Ett annat bra val. Julia Roberts och Hugh Grant har så bra kemi. Exakt. Deras besvärliga stunder är så relatabla. Föredrar du nyare romcoms eller klassikerna? Jag gillar båda, men det är något speciellt med klassikerna. De har en tidlös charm. Jag håller med. Nyare romcoms har ofta en annan stil. Vilken är din senaste favorit? Jag gillade verkligen Till alla pojkar jag har älskat förut. Det är så roligt. Den där är bedårande. Karaktärerna känns så verkliga. Jag gillade också Love, Simon. Ja, det är hjärtligt och tar upp viktiga teman. Vi borde ha en filmkväll. Bra idé. Vi kan titta på våra favoritromcoms tillsammans. Jag kan inte vänta. Det kommer att vara ett perfekt sätt att koppla av och njuta av lite skratt. Lektion 14. Helgplaner. Hej Anna, har du några spännande planer för helgen? Hej John. Jag funderar på att vandra om vädret är fint. Vad sägs om dig? Det låter jättebra. Jag planerar att besöka en lokal konstutställning. Jag älskar att se nya konstverk. Konstutställningar är så inspirerande. Vilken typ av konst tycker du mest om? Jag gillar verkligen samtida konst. Det har ofta unika perspektiv. Vad sägs om dig? Jag är en beundrare av impressionism. Färgerna och penseldragen är så vackra. Impressionism är underbart. Har du besökt några kända museer? Ja, jag har varit i Louvren i Paris. Det var fantastiskt att se Mona Lisa personligen. Det är otroligt. Jag skulle gärna se det. Några andra museer som du rekommenderar? Van Gogh-museet i Amsterdam är ett måste för alla som älskar hans arbete. Bra förslag. Jag lägger till det på min reselista. Vandrar du vanligtvis ensam eller med vänner? Jag föredrar att gå med vänner. Det är roligare att dela upplevelsen och ta bilder tillsammans. Jag håller med. Dessutom är det säkrare att vandra i grupp. Har du en favoritvandringsplats? Ja, det finns en vacker stig nära sjön.
Utsikten är fantastisk. Det låter perfekt. Kanske kan vi planera en vandringstur tillsammans någon gång. Lektion 15. Vägetikett. Hej Anna, jag har funderat på att köra på sistone. Det är viktigt att förare också tillåter andra förare att slå sig in i sina körfält. Hedge John, absolut. Sammanslagning kan vara stressande, särskilt under rusningstid. Rätt! Det handlar om att vara artig på vägen. Lite vänlighet räcker långt. Exakt. Om alla samarbetar flyter trafiken mycket bättre. Har du någonsin haft svårt att slå samman? Ja, en gång försökte jag smälta in på en upptagen motorväg och bilar fortsatte påskynda. Det är frustrerande. Jag försöker signalera i god tid för att låta andra veta mina avsikter. Bra idé! Att använda blinkers visar respekt för andra förare. Har du några andra tips? Kontrollera alltid dina blinda fläckar innan du byter körfält. Det är säkrare för alla. Definitivt. Och att upprätthålla ett säkert följeavstånd hjälper också till att förhindra olyckor. Ja, tailgating är så farligt. Det är bättre att stanna tillbaka och ha tålamod. Jag håller med. Tålamod är nyckeln, särskilt i tung trafik. Tycker du om att köra? Jag tycker att det är avkopplande. Särskilt när jag kan lyssna på musik eller podcast. Samma här. En bra spellista gör varje körning roligare. Absolut. Kanske kan vi planera en roadtrip tillsammans någon gång. Det låter som en blas. Vi kan utforska nya platser och öva vår köretikett. Lektion 16. Konstuppskattning. Hej Anna! Bortsett från allt annat, det besärar mig varför någon skulle vilja visa tidigare renässansbilder som tillhör den privata samlingen. Hej John, det är en intressant punkt. Den tidiga renässansen har en så rik historia. Vad tycker du är förvirrande om det? Ja, jag tycker att det är fascinerande hur konstnärer som Botticelli och da Vinci förändrade konst, men varför hålla sitt arbete dolt? Jag förstår. Det är frustrerande när vacker konst inte är tillgänglig för alla. Det borde delas. Exakt! Konst har makten att inspirera och utbilda. Museer spelar en avgörande roll i detta. Det gör de. Jag älskar att besöka museer och lära mig om berättelserna bakom konstverket. Jag också. Varje bit berättar en historia, och att se den personligen är så påverkande. Har du sett några tidiga renässansmålningar på museer? Ja, jag såg Tebit och Venus på Uffizi-galleriet i Florens. Det var hisnande. Det är ett mästerverk. Färgerna och detaljerna är fascinerande. Kände du dig inspirerad? Absolut. Det fick mig att uppskatta skickligheten och kreativiteten hos dessa artister ännu mer. Samma här. Jag tror att konst tillåter oss att ansluta oss till historien på ett unikt sätt. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll.
Tack!